Hej! Anders Bergström heter jag och kandiderar för Alternativ för Sverige. på Värmdö. Jag är 54 år, är företagare och entreprenör och polis sedan 33 år. Jag är född och uppväxt i Sandviken. jobbat på Sandvik Coromant och flyttade till Stockholm 1990 då jag kom in på Polishögskolan. Jag bor på Värmdö, är gift och har tre döttrar och gillar att vara ute i naturen. Jag kandiderar för Alternativ för Sverige för jag vet att vi har de rätta lösningarna för att rädda Sverige. Och Jag gör det för mina barn och jag gör det för Sverige. Och Jag vill bidra med min erfarenhet som polis då jag har följt den negativa utvecklingen under alla år har jobbat på fältet. Mina hjärtefrågor det är skola. Jag vill, vi måste förstatliga skolan, få tillbaks makten till lärarna få ordning och reda på klassrummen och höja statusen och lönen för lärarna. Sen Äldreomsorgen är ett sorgligt kapitel, där vi har människor som inte eh, har rätt utbildning och som inte pratar svenska. De måste vara utbildade, och så att våra äldre verkligen blir förstådd– och förstår vad personalen säger. Det är våra äldre värda. Sen har vi tryggheten ute på Värmdö, som vi måste förbättra. Narkotikan ökar bland ungdomar, och vi måste få tillbaka vår närpolis. Infrastrukturen är eftersatt. Och sen har vi Stockholms skärgård där Skärgårdsstiftelsen mm. vill eh, ta bort 50 av eh, tjänsterna, av de bofasta. Då, då förstör man en levande skärgård. Vi måste lyssna på skärgårdsborna. Jag växte upp i ett tryggt Sverige på 70-talet. och eh, Stenkastning mot polis, förnedringsvåldtäkter, förnedringsmisshandel unga flickor som ramlar ner från balkonger. Det existerade inte. Sen fick vi en stor invandring med olika värderingar och vi har fått en otroligt negativ utveckling i Sverige. Det måste vi förändra, och det gör vi med Alternativ för Sverige.